Nej men hallå, vad roligt att ni kollade på det här klippet. Jag trodde aldrig när jag var liten att jag skulle stå framför en kamera i vuxen ålder och leka pingvin. Men det är precis det jag har gjort den senaste minuten, och tyckte ni att det här var roligt så får ni jättegärna tumma upp det här klippet. För att görs det tillräckligt många gånger så kommer det släppas ytterligare en pingu-imitation imorgon. Så se till att göra det, prenumerera på min YouTube-kanal, följ mig på alla mina sociala medier ifall ni vill det, det står länkar i beskrivningen. Så vill ni se fler pingu-imitationer, tumma då upp det här klippet så ska vi se ifall det blir fler i framtiden. Tack så mycket för att ni kollade och ha det jättebra.